så släpper vi iväg den då. Genom snön. Ja, nu har vi fått en idé här någon gång i höstas att vi ska åka Vasaloppet liksom. Robin och Jerry och Emil Jönsson är guiderna, så det blir ett något speciellt och något att bita i. Har vi plast? Ja, massa. Åh, vad är det? Det är Leilas, Leila K. Jag har alltid gillat att staka liksom. Och sen Jerry kom in i bilden så har det blivit ännu lite mer naturligt, och förra året började jag staka sprintar in, och sen började jag staka för ett triathlonlopp, distanslopp, och sen åkte vi ett rullskidlopp i somras och kände vi att jag fick lite mer smak och kände att det gick ganska bra, ett 42 km lopp, och så på den vägen började vi prata om Vasaloppet, och man kan säga sen i höstas har jag ändå haft lite det i huvudet, så vi har ändå kört lite sådana pass. Vart är silvertejpen förresten? Vi har inga grejer som tillhör varandra, alltså förstår du, vi har ju hopplock. Vi har ju en högtalare och inte headsetet som tillhör den, och sådär. Handborsten och... Nej. Tjena. Det där är det min. Det är ett jävla mäckta här loppet, det är kul också. Jag tänker utanpå då. Jag ska vara utanpå eller? Nej, jag tror nästan innanpå ändå. Ja. Och så tar den här på här då. Ja, den sitter som en sten där, har vi. Ja, den sitter som en sten! Nu lär vi vara hård, du har lagt av. Hallå, hallå. Välkommen till Bergaby. Ta det lugnt i starten. Det är ingen panik, alla kommer ta sig fram. Lugn och ro. Det kan jag känna, vad du är där. Jag är långt mellan spåren, det är ganska hyfsat nära. Vi kan känna spårbyte höger, rakt, bra spårbyte, vad sa du? Jo, men alltså de betyder jättemycket, och jag tror att jag har nog själv förut heller inte förstått hur mycket de betyder, för att det är liksom inte bara hjärta och lungor som har gjort att de är bra skidåkare själva. Det är också mycket huvudet och hur man tänker, och det gör att om de är duktiga och tänker allt ifrån träning till hur man ska lägga upp ett lopp eller taktiskt och hur man tar kurvor eller vilka spår man väljer, så om de är duktiga på det så gynnar ju det mig i guidingen också. Jag tror att det är lättare för dem att sätta sig in i liksom i min situation, så att jag tror att det kanske är huvudet som är det absoluta, vad ska man säga, fördelen med att ha guider som har på hög nivå förut. Jag har nog aldrig mött en person som är så målinriktad och fokuserad på det man ska genomföra. Det är någonting som imponerar på mig då det gäller Sebastian, och han är ju en stor inspiratör och höjer ju motivationen för alla i gruppen här. Det är ju bara för oss andra att blunda i 10 sekunder och försöka 10 skarp vänster, 2-1 vänster. Parera det är ju ganska så svårt, så man blir jävligt imponerad på sättet han tar sig fram på ett par skidor. Man tror inte några förstår hur fort han åker. Vi sliter för att hänga med och han ser ingenting. Så att det här Vasaloppet, jag hoppas att vi får ett rent race, så att det går, funkar bra, prylar, saker, guidning, batterier, allt. Att vi tar oss till Mora på hans snabbaste möjliga sätt. Så att inte vi guider sabbar eller någonting utifrån som sabbar, utan Sebbe får visa hur snabb han är. Gör han det, då kommer vi alla vara så jäkla nöjd. För det här blir ett äventyr. Då ska Robin dit sen och testa lite skidor. Stänga här då! Stänga dörren. Stäng! Det var en trappa. Jag trodde det bara var en. Jag tror på DP, yes. Grön eller blå. Ja, och så sen eventuellt. Jaha, då är nu inte så många timmar kvar till start, och det börjar bli
Slutet på den här långa resan mot Vasaloppet som har varit ett stort mål för både, ja, både mig och Sebastian och hela teamet med Brunt och Emil. Och det känns ju både spännande och det är extremt mycket logistik och mycket att tänka på. Det är ju så att det är liksom inte bara sig själv, utan det är framförallt och Sebbe som man försöker att hjälpa så gott man kan. Så att det är, liksom blir dubbelt upp och allting. Så att det som brukar vara mycket logistik är ju nu extremt mycket logistik, känns det som. Då stakade ju en gång här. Inte så den kommer på benet, bara för då kommer den bli lätt där typ. Jerry, nu, du måste ha lite gele, va? Jag har ju. Ja, men du ska ju ha så du kan ge till mig eller vad som helst. Ja, då får jag faktiskt ha den här. Så du hade typ jag har fyra. Jag har 15 par skidor med mig också. Jag tänkte testa imorgon bitti. Här står jag nu. Team övertaggad. Strategi. Ja. Är du har en strategi. 914. Så ja. Plockar vi mycket varenda gång. Exakt. Det är som att coacha i tid att man skarvar lite grann. Ja. Och jag blir isbiten i flaskan. Det är en exklusiv prognos direkt till Vasalöparna här på startplatsen i Berga i Sälen. Nej, det är ju med en skräckblandad förtjusning som man ser fram emot Vasaloppet. Det är ju 15 800 personer som står på startrakan. Starten är också väldigt spänd på hur att den går bra, att allt är helt och liksom det här med drickastationer och att man får med sig dricka, att man själv får dricka, att Sebbe får dricka och att allt funkar. Det är det som är A och O då. Sebastian vill ju att det alltid ska hända mycket saker. Han har alltid utmanat livet på alla sätt och vis. Han vill att flytta gränser, skulle jag tro. Han vill gärna kunna göra det han vill, helt enkelt. Och han har liksom alltid varit vild och vacker. Ibland stöter man på motgångar i livet, men tillsammans då är vi starkare. Och tillsammans då kan vi visa att allt är möjligt, i alla fall om man vill.
Rösten är slut. Bra, bra, bra. Det har varit lite skrikning på slutet.